Det är en katt som trädde igenom. Det är en katt som trädde igenom. Det är en vit katt som trädde igenom med lite bruna detaljer ser ut som. Nej. Ja. Talmannen. Hej. Hej. Vem är Jan kopplad till dig? Det är min pappa. Ja. Så förstå att katten och pappa, förstår du? Ja. Jag har tagit hand om här katten efter att han gick bort i förra året januari. Ja, ja. Hemma hos mig. Ja, kan du förstå att pappa, han var inte världens hälsosammaste människa? Mm. Eller hur? Går han bort plötsligt när man... Ja. Ja. Han det luktar tobak här också. Mm. Ja. Jag känner doften hemma, det är kanske han som är i lägenhet. Det är han som är i lägenheten hos dig. Tycker du om Kiss? Bandet Kiss? Nej, har väl aldrig varit så mycket. Va? Nej, men pappa gjorde kanske, det var mer Beatles och sånt där, men gammal man vet rock. Kiss var det kanske. Gammal rock. Ja. Han sätter dig på en, alltså du är som en rockstjärna själv, alltså. Förstår du? Har du rock i dig? Har du rockabilly? Ja, jag har ju Elvis på vägen och spelar Elvis i retro jukebox också. Ja, Elvis. Kan man det? Ja. Elvis the King är där. Men. Ja. Mm. Och vet du, är det pappa eller du som har ont i höger ben? Min syster, han fick ont i höger benet. Han fick blodpropp där och så hade det gått upp till lungan. Och så bara gick det snabbt. Jag kom för sent efter att på bio och då låg han. Det stämmer. Ja. Så bara så. Vem har kopplat till maj? Eller nummer 5 i någon månad? Känner du till det, syster? Min son. Min son. Din son. Hans barnbarn. Ja. Så då vill han prata om honom då. Har han varit hos frisören och fick så? Yes. Snygg. Det blev snyggt. Sorry. Och han visar mig hans dotter. Och hon heter, vad ska vi se, Isa, va? Isa, katten, ja. Mm. Katten Isa. Ja. Det är så de gör. Mm. Ta inte livet så allvarligt, alltså. Ni kommer båda dö sen. Mm. Ja. Så spelar det för roll. Kräma ut det goda, så vill jag säga. Och det är väl en bra grej. Tusen tack från pappa där. Pappa, så. Och katten. Tack. Ja, tack så jättemycket. Tack. Allt är roligt.